kommer förstås att fortsätta prata om den här flygolyckan under P1 morgon. Men vi har också nyheter om en stund, Carina Galanou Ipsonius. Ja, förutom flygplansolyckan så pratar vi också om historiskt hög långtidsarbetslöshet som nu får facken att reagera. Och senare i P1 morgon alltså mer om flygolyckan, och så ska vi också prata om OS lite längre fram. Det blir ju ingen publik nu under OS, och hur kommer det att kännas för de som ska tävla? Carolina Klift kommer att vara med oss lite senare denna morgon. Men nu är det dags för nyheter, för klockan den har blivit 8 och vi fortsätter igen 8:15. Döda i allvarlig flygkrasch i Örebro. För tidigt att veta orsaken enligt haverikommissionen. Historiskt hög långtidsarbetslöshet. Nu kräver facken åtgärder. Protester väntas i palestinska områden på Västbanken idag. Med rubrikerna i Morgonekot fredag.